Olé, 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 olé. Olé, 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 olé. Olé. Ja! Hej! Tjena, fiskfena, som Niklas brukar säga. Ja. Ni vet den Niklas som är kompis med, ja, hur som helst. Välkommen hit igen. Det är jag som är Lord JJS. Den musikaliska sjungande samurajen, ja. Det är en bra dag. Förutom att det är kallt som fan, men förutom det är det bra, ja. Och inte bara med mig, utan även med Holly och Teja också, ja. Holly är i ett annat rum just nu. Och Teja är hos en kompis. Sin bästa kompis. Sin bästa kompis kan man säga. Jo. Det är kallt så jag får stänga till så här igen. Ja. Oj. Mitt hår är lite av ett kaos idag. Som det har varit den senaste tiden. Men det är någonting vi får leva med det. Får stå ut med och gilla läget. Ja. Så är det. Utan tvekan och utan halsbrän och hur som helst så ja, jag har redan filmat andra videos här idag innan den här. Ja, så är det. Och jag kommer troligen att filma några till efter det här också. Ja. Ja, och det.